Hallå, nu är vi här på Burgerfest. Och det är ju faktiskt Sveriges största, Sveriges enda stora festival. Ja men precis, Stora Hamburgerfestival. Stora Hamburgerfestival, precis. Enda festival. I alla fall, jag är här med Celine från Burger Dudes, a.k.a. Miss Burger Babe. Varför är vi här? Ja, men vi är här för att vi har ju tillsammans med Barrels haft den här festivalen ett par år och den har ju bara vuxit och vuxit. Och vi är här för att fira den internationella hamburgardagen som är här i krokarna. Det är ett bra sätt att fira den här liksom, dagen, eller hur? Ja, och vi tycker att det är roligt att då bjuda in lite internationella gäster. Så att vi har ju dragit in lite folk från utlandet för att servera hamburgare helt enkelt. Men berätta bakgrunden för den här festivalen. Vi ska alltså käka hamburgare från olika delar av, nu är det väl Europa framför allt. Men vad är tanken liksom? Är det de bästa burgarna i varje land eller? Ja men precis, vi har ju tagit de bästa, de som vi rankar högst i Danmark och i England i år då. Och vi väljer ju att bjuda in internationella gäster just för att det är roligt att visa upp lite hur hamburgarna är i andra länder. Men också de som redan finns i Stockholm kan man ju gå till. Så det är ju roligt att visa upp vad som finns utanför Sverige helt enkelt. Och nu är det ju första gången på 2 år som den här festivalen är igång igen. Ja. Och det var ju naturligtvis, alla vet ju om den här tråkiga pandemin. Men nu är den över, så nu ska vi käka burgare igen liksom, i festivalsituation. Så att vi har 4 burgare va? Yes, det har vi. Så att nu tänker jag att du skulle få berätta för mig vad vi har för burgare framför oss. Ja men precis. Så först och främst har vi ju Gasoline Grill. Så det är den. Och det är ju Danmarks bästa burgare enligt oss. Gasoline Grill är ju kanske mest känd för att de har en gammal bensinmack i Köpenhamn som de har gjort till ett hamburgerhak. Och det är också de som har den kända Butterburger som jag vet att du har smakat i alla fall. Ja, men Gasoline står väldigt högt på min lista. Jag var där för några veckor sedan och käkade och jag blev lika glad igen när jag fick käka deras burgare för det är riktigt bra. Och vad är det just med den här deras burgare som vi har framför oss här då? Ja, men precis. De har ju då sin klassiska cheeseburgare med sig. Butterburgern är lite svår att göra en festivalvariant på. Men det är en klassisk cheeseburgare. Det är ost, kött, lite sallad, lite sås. Mm. Och Gasoline kör ju väldigt mycket fokus på ekologiskt närproducerat. Så de har ju med sig alla ingredienser från Danmark helt just enkelt. Det. Ja, men den där ser jag fram emot. Så att, jag vet ju att det är gott för jag käkade förut. Sen då, vad har vi nu? Då hade vi England va? Ja, men precis. Då har vi ju England med oss. Så att det är ju Burger & Beyond och det är de som vi rankar högst i London. De har ju flera restauranger i London, håller på att öppna ett par till just nu. Och de har ju med sig en av mina favoritburgare, en butter bacon burger. Så att det är brynt smör, mayo, bacon, ost, kött. I och med Brexit så är ju råvarorna till viss del svenska. Just det. För att, ja. Ingen vill föra kött utanför EU, eller in EU, när det är. Så att vi fick lösa det på det sättet i år. Just det. Så där är den internationella trayen liksom. Ja men precis. Och sen har vi den svenska då. Och det var väl, vad sa du, en Barrels burgare som ni har varit med och tagit fram. Ja men precis. Burger Dudes hade en månadens burgare för ett tag sedan tillsammans med Barrels. Så den är ju med en het avokadoröra, ostkött. Och vi har gjort en festivalvariant på den. Och gör den lite som en comeback. Den var med senast när vi hade festivalen så vi kände att men vi kör en comeback på den den här gången också. Ja men fan vad nice. Och sen då kommer till kronan va, eller? Ja men precis. Vi kör en patty-bell med en patty-melt som jag har fått designa, en Miss Burger Babe. Ja. Som jag har tagit mina 2 favoritburgare på Barrels, vilket är The Original som är en patty-melt. Och Eiffel som är med bearnaisesås och rostad lök och bara gjort en kärleksmacka av det. En riktig svenneburgare med en massa bea på den, eller hur? Ja. Ja men jag är riktigt pepp på att få testa de här burgarna nu då. Vilken vill du att vi hugger in i först? Ja men vad tycker du? Vad tycker du som vi börjar väl med de internationella tänker jag. Ja men vad säger så här? Har man en ölprovning och en vinprovning så ska man ju börja med någonting som är mest så här lugna i smakerna. Ja, då kanske vi ska börja på den här sidan, tänker jag. Ja, men då så. Fast cheeseburgaren är den som är mest klassisk, så vi börjar med den. Ja. Sådär. Då har vi klippt av den här. Oh, nice. Den är ännu finare på insidan, jag på att säga.
här. Mycket ost, och man ser också att den är fortfarande lite rosa, precis som, som de ska vara på gasolin. Så att vi kör in en kniv i den. De har ju kört upp sin bästa personal till oss, så att det ska vara bra grejer här. Ska vi kolla på... Kör alla smash-teknik, eller vad kan ni... Alla smashar, men de smashar ju olika tjockt beroende på deras preferenser. Ja. Här ska vi se, ska vi göra en sån här, vad heter det? Ett snitt. Hur ser det ut inuti? Här är nice. Så där. Okej, då ska vi se. Jag gör så här. Jag gör en sån där så blir det inte så stora. Nej, men precis. Nej. Kameramannen måste väl också få smaka. Precis. Okej, ska du ta en klappning? Är jag igenom? Yeah. Yes. Ja. Åh, kolla. Det här gillar jag. Nu kör vi. Alltså. Gasolin, de ger någonting till bordet liksom. Ja. De är så saftiga, för man får inte den här råa känslan även fast det är väldigt, väldigt rosa. Ja. Men det här är ju en väldigt klassisk cheeseburger. Som en cheeseburger kan smaka. Ja. Bra sälta, man känner osten, gurkan bryter av alla de andra lugna smakerna. Så det är väl det enda och som lite kick i hamburgersåsen. Ja, men väldigt klassisk hamburgersås också. Otroligt god. Ja. I mean, ja, det är liksom, det är svårt att säga något annat om gasolin, för att jag gillar gasolin. I mean, den är bra. Ja. Riktigt bra. Okej, ska vi hoppa vidare till England då? Nej, förlåt. Jag tror att vi ska hoppa in på min här om vi ska gå i rätt ordning. Just det. Så var det. Så då kör vi bearnaisesås och rostad lök. Ja. Och så är det ju som sagt en patty melt, så att den har ju mittenbröden. Ah, just det. Den är bra kladdig i mitten. Mm. Det gillar man ju. Det är ingen torr burgare jag drar fram alltså. Jäklar du, där var det. Det är Barrel som gör en egen bea. Okej, jag rycker den. Så att, svårt att få loss där. Kolla. Ja, men du. Skål. Och så. Jag ska bara tugga ur. Mm. Sen kommer jag på, jag har bra saker att säga. Men alltså, det här med kött och bea, jag tänker direkt på när man står en skön dag hemma och grillar. Mm. Man grillar burgare, då skulle jag lätt kunna trycka på en bea bara för att det är gott liksom. Hemma, en skön hemmakänsla. Biff och bea fast i ett bröd. Smakar fredagkväll. Det smakar väldigt mycket fredagkväll liksom. Eller bara lite skön så här hemmafest liksom. Sommargrillkväll. Men liksom... Ja. Riktigt skön burgare. Det är väldigt simpelt, men det är lite annorlunda fortfarande. Ja, men verkligen. Bra jobbat. Okej. Okay. Men så då hoppar vi över till, jag skulle säga, Burger Dudes burgaren. Ja. För även om den har lite chili i sig så ska ju Burger Beyond vara den som är liksom, sist liksom. Den som har mest liksom... Den har ju hängmörtkött. Ja, så det blir till skillnad från de andra. Just det, den just blir det. Lite mer tryck i den. Mm. Okej, ska vi kolla här. Ja, men också bra. Mm. Också bra kletighet. Man gillar ju det här med att det finns en saftighet inte bara för köttet utan även från liksom såsen och tillbehören. Ja, men precis, men det ska ju inte heller bli överdrift, men det måste ju komma till lite mer. Ja, så verkligen. Ja, men det här gillar det. Och så avokadon. En avokadoröra med lite chili. Och det här är också avokado, eller? Ja, det är en avokadobit som ligger där. En avokadobit som så ligger där. Så det är avokadobitar i en chiliröra. Ja, just det. Men du, ska försöka peta in den så man kan få lite med avokado på... I tuggan. Precis. Det är svåra med kladdiga burgare att skära, att alltid flyger åt alla håll. Liksom. Det är det. Burgare äts ju bäst hela. Ja. Men för det här så får vi ju göra så här helt precis. Enkelt. Ja, men det ser bra ut. Och där har vi lite chili. Ja, men kolla, det är en chilibit. Mm. Ja, men det finns allting i den här tuggan. Mm. Då kör vi. Mm. Mm. För att säga att den känns fräsch fast den är väldigt mycket. Ja.
alltså chilin gör att det liksom poppar till i munnen. Ja. Det är en bra syra i såsen som ändå gör att det bryter av. Mm. Man känner att såsen är fet, men den är inte ofräsch för att den har så mycket liksom, substans i sig. Mm. Nej, men det är ju det. Den är ju lite spicy och det är inte kanske alla som gillar det. Men gillar man spicy så är den här... Och jag måste säga att jag gillar ju spicy, men den har en väldigt kontrollerad hetta. Ja. Den ligger och bara myser i munnen. Det är en jättebra hetta. Den är inte alls för stark. Den var jättegod. Den här, ja, men alla har ju varit goda hittills, så det är svårt att säga... Alltså, svårt att ta ut en vinnare just nu faktiskt. Nej, men vi har ju en kvar, så att vi hugger in på den så får vi... Och då är vi i, som sagt, wow, shit. Baconen rymmer. Ja, precis. Då är vi i England. Och hej, och jädra, den var... Jag får bygga om den här innan vi skär in, tror jag. Den har glidit lite under transporten. Ja, precis. Samma storlek på den. Nej, den här ser ut som en slider faktiskt, mer än de andra, tror jag. Är det? Ja, alla ska vara ungefär samma vikt kött. Okay, sen är det ju olika proportioner på brödet som gör att de har valt att göra lite olika. Ja, det är klart, det är klart. Jag menar, köttet kommer ju alltid forma om man säger så. Då. Ja, men så bara, precis. Då går vi in till England här då. Och den har ju då hängmört kött. Det är inte så jättevanligt med hängmört kött. Nej, det är ju lite komplicerat i Sverige gällande lagarna. Jag som har varit mycket i London vet ju att, och England överlag, vet att där är det lite enklare, så där kan man ju lätt hitta 90 dagar på en hamburgerrestaurang. Just det, ja. Oh, hey. Okej, nu ska vi se. Jag gjorde squeeze-grej här. Det blir inte det vackraste, men nej. Det blir... Så där då, ska vi ta varsin liten kille här då? Ja, men det är bra tyngd i den här ändå. Alltså den har ju varit, jag förstår vad du menar med att de är lika stora, för den här biten vägde ju mer än de andra, om man säger så. Ja, men då kör vi. Det hängmörade går verkligen igenom. Mm. Det har en lite mer funkig smak. I köttet. Ja, men precis. Jag menar, inte vara typ en favorit, men det händer mest i den här. Ja, men det är ju kanske den som är mest spännande på så sätt. Och det är ju kombinationen brynt smör, hängmört kött. Och, men det här är ju, de har ju den på sina restauranger i London. Ja. Så där kan man ju få en ny full version. Ja, men jag rekommenderar det. Det här var skitkul att testa, och kul att testa allihopa. Kommer man hit så ska man väl definitivt testa alla fyra burgare. Jag menar, klarar man inte av att käka fyra burgare själv, så dela med någon. Ja. För att det är värt det. Det är värt att prova allihopa, för det här var riktigt gott. Ja. Och jag menar, vi ska inte ta ut en favorit och en vinnare, för att alla var liksom vinnare enligt mig, för de var riktigt goda. Men hur länge håller det här på då? Ja, men festivalen håller på till och med söndag. Och vi har VIP-biljetter. Slutsålt till lördagen, men finns nu när vi spelar in i alla fall fortfarande biljetter till fredag och söndag. På VIP-biljetten får man ju alla fyra burgare. Och får också komma in en timme innan vi släpper upp för att alla andra kommer in. Just det, så att man har tre dagar på sig nu och käka de här burgarna. Ja. Och jag tycker definitivt att ni ska komma hit och testa det här, för det här var riktigt gott och kul. Mm. Och det här är liksom ett event som jag tror kan liksom komplementera liksom de andra så här festivalerna. För att det här är ganska unikt ändå att ha den här typen av festival. Ja, vi är ju de enda som jag vet som bjuder in internationella gäster på det här sättet. Och ja, men bjuder in hamburgernördar till ja, men folk som bara har vägarna förbi. Ja. Ja, men fan, kom hit och käka burgare. Det är jättegott. Och glöm inte, vi har ju bryggt en specialöl. Du just som gör ölnörd också. Ja, just det. Den måste vi också testa sen. Så att vi får se om vi klipper in någonting i den här videon sen när jag testar lite bärs. Men i alla fall, det här var jättekul sin. Tack så jättemycket. Jag hoppas att vi kan göra mer på kanalen som har med hamburgare att göra sen. Ja, men det framöver. Måste vi göra. Ja, det är klart vi ska. Ja, men jag tycker ni som kollar på det här, vad ska jag och Celine göra för någonting i hamburgareväg i min kanal? Uh-huh. Det är liksom, det vill jag veta. Skriv i kommentarerna vad ni tycker. Så ses vi förhoppningsvis nästa vecka. Hurra! Tja! Ja. Det var väl bra. Ska vi kolla på kaoset här?